och välkommen till Floating Code. Jag heter Angelica och här på kanalen lär jag dig hur du programmerar och skapar egna spel på ett enkelt och roligt sätt. Idag ska vi göra något superspännande. Vi ska skapa ett enkelt spel i Roblox Studio. Har du aldrig testat det förut? Ingen fara, jag guidar dig steg för steg och du kommer se hur lätt det är att komma igång. Är du redo? Nu kör vi! Vi börjar med att söka upp Roblox Studio, för det har du redan installerat på datorn. Jag klickar antingen direkt på appen eller så trycker jag på öppna här bredvid. Och då ser vi att Roblox Studio öppnas upp. Vi har lite olika alternativ till vänster. Men låt mig berätta lite snabbt. Det här är då alltså Roblox Studio. Det är verktyget där du kan bygga och skapa egna spel som andra kan spela sedan i Roblox. Om du inte redan har laddat ner det så kan du göra det gratis på Roblox hemsida. När du öppnar upp Roblox Studio så får du välja en template, alltså en mall att börja med. Idag ska vi använda Baseplate. Som ni ser så finns det en massa olika, men vi ska alltså använda det första alternativet. Den är perfekt för nybörjare eftersom det bara är en platt yta där vi kan bygga vad vi vill. Så, när ni har tryckt på den och öppnat upp, då är vi nu redo att börja bygga. Kom ihåg, tycker ni att det går för snabbt i den här genomgången så kan ni pausa och spola tillbaka när som helst under videon. Vi börjar med att titta här till vänster där det står Toolbox. Här har vi massa olika objekt som finns alltså färdiggjorda. Så i Toolbox kan vi välja massa olika saker att lägga till i vårat spel. Ser ni inte den, då kan ni klicka uppe på Toolbox. Vi börjar med att skriva in tree, alltså trä i sökfältet här. Sen så väljer ni ett valfritt träd. Det finns jättemånga olika, men jag väljer det första högst upp till höger. När vi klickar på objektet då ser vi att det dyker upp på planen. Titta, nu har vi ett träd i vår spelvärld. Du kan dra och släppa det dit du vill ha det. Som ni ser, när jag markerar trädet så får den som en blå linje runt hela sig, och när den inte är markerad då är det att den känner av det när den blir vit. Men nu är trädet markerad, det ser vi för att den är blå runt om, men vi ser också att den står på vår baseplate. På baseplaten är där karaktären spanas. Men tittar vi högst upp till vänster så ser vi massa olika funktioner. Vi har select, vi har move, vi har scale och rotate. Men move betyder då att du kan flytta runt ditt objekt runt om på hela skärmen. Så när jag klickar på den så den blir mörkgrå så ser vi att jag får upp de här olika färgglada pilarna. De gröna pekar upp och ner. Jag kan alltså flytta ner mitt träd på planen. Jag kan flytta den till höger, jag kan flytta den till vänster genom att använda de här olika pilarna. Testa lite att dra den fram och tillbaka på skärmen. Sedan tittar vi på scale. Och scale betyder att du kan göra det antingen jättemycket större eller mycket mindre. Nu ser det nästan ut som en liten broccoli här. Och du kan göra den i princip hur stor som helst. Ångrar du dig, tryck på Ctrl Z, då kommer du tillbaka ett steg. Den sista här heter rotate och det betyder alltså rotera. Det betyder att du kan vrida trädet åt olika rotationer. Så du ser att nu vänder jag nästan upp och ner på mitt träd här, men jag kan även finjustera den lite åt sidan också. Låt oss testa lite olika saker med det här trädet. Jag tänker att vi kanske ska kopiera den, så antingen så kan man trycka på copy, men högerklickar jag igen med min datamus så ser vi att jag också får upp ett duplicate. Och duplicate betyder alltså att man bara gör 2 stycken av samma träd. Och jag kan använda move-verktyget och då ser vi att jag har fått upp ett likadant träd. Men jag vill att den här ska vara lite mindre. Kommer ni ihåg hur man gjorde det? Jag minns. Jag tryckte alltså på scale och då skalar jag ner trädet så det blir mindre. Och sen väljer jag move för att flytta trädet lite närmare. För jag tänker att i början av det här spelet så ska det vara 3 träd som är precis bredvid där jag kommer spanas in sen med min karaktär. Så jag kopierar också det första trädet som vi gjorde och sen så flyttar jag den genom att använda move-verktyget. Kom ihåg att ni alltid måste bläddra mellan move, scale och rotate och vilket objekt ni väljer att vill göra om. Nu vill jag göra exakt samma sak på motsatt sida, så jag kan börja med att markera de här träden. Och det gjorde jag genom att jag drog musen genom att markera dem. Och nu fick jag alltså 3 träd när jag tryckte Ctrl C och sen Ctrl V för att klistra in.
Och nu använder jag bara Move-verktyget till att flytta dem till rätta. Tycker ni att det här steget är svårt så kan ni alltså trycka på i toolboxen och hämta samma träd igen. Ni behöver inte göra exakt samma sak som jag, men det här finns tillgängligt. Sedan för att testa spelet då tryckte jag på play och nu så ser vi hur det ser ut i mitt spel. Tyckte ni att det gick för snabbt så glöm inte att spola tillbaka. Glöm inte då att lägga en kommentar nedanför och säg vad du vill lära dig mer utav. Tack för att ni var med idag och vi ses igen nästa söndag. Lycka till, flyt lugnt, hejdå!